speciellt mot just Kalmar. Så det vann mycket det här då. Bacchino! Här Bacchino. Helt på egen hand. Jebali tappar bollen, han är den olycklige. Och iskamp av Bacchero. Det blir en fin mot Bacchero. Och här kommer skottet! Det är ett riktigt bra skott! Bra trycker den där ut. Ja, det är verkligen. Så får han lite läskig båge på bollen också. Linnéer han inte riktigt kort. Och i sitt spel. Fyra man in i offensiva lägen, Godd, och sen har de släpper bollen tillbaka till skott i mål! Det är ett fantastiskt fotbollsmål av Bacchero som gör 2-0 för Östersund mot Malmö FF. Ja, man spelar sig i en svår situation från början. Nuri igen och sen Bacchero väck spelet och den där bollen i botten. Ja, det är vackert. Och lilla lyftningen också här av Goddos, ja, ljuvligt. Ja, exakt. Man är egentligen 2-3-4 MP-spelare där. Men både Goddos och Bacchero gör det.